Santi. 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 Kisses of the sun were sweet, I didn't blink, I let it in my eyes. Radio playing song that I have never heard, I don't know what to say. I'll never matter where to slide. Oj, oj, oj. Usch. Ja, det gjorde ont. Den skallar sig. Här, ta den. Vad ska vi göra idag, Nene? Vad ska du göra? Jag knackar på Moa. Ska du knacka på Moa? Jag kan koda 2671. Oj. Nene, kunde du hjälpa mig till lokalen, eller? Eller, vad är nyckeln till lokalen? Vem är han? Han är trött, han sovar en... Sobar... Det var hennes låda som nu fortfarande inte har fixat. Melanie, vad gör du? Här kommer. Tar du en av skärmarna? Är det på rymmen? Du ska inte åka ner fort nu. Men kan ni gå in först? Inte på fort. Nej, vi ska vänta. Och så går ni ner. Vad äter du? Någonting. Jag köpte ett godis förut. Was sweet, I didn't blink, I let it in my eyes. Okej. Okay. Var det så kul? Tack för hjälpen. I have never heard, I don't know what to say. I'll never matter where, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. And everybody's singing la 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 la. Jag gillar din pro-markering på kontrollen. Frimärke. Ja, jag hade egentligen velat ha klistermärke, men jag hittade inget bättre, så det var ett frimärke. Jag kan be mina döttrar ge det en. Prova glasögonen när mamma har dem. Titta. Får mamma se. Oh, wow. Hör du? Får mamma se. Hanti. Här är jag. Hallå. Får mamma se. Santiago. Kom. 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 Wow. Det spelar inget som jag behöver fucking SDI förutom videon. Santi! Hej! Kommer du igen? Jo, jo. Ska mamma ta på sig dem? Får mamma ha dem? Ska Bubba ha dem? Har du fusktränat, Robert? Nej, verkligen inte. Jag skulle vilja. Lite kaffe. Aj! Aj, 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 aj. Mammas lilla huvud. Är det? Wow! Så snygg! Kan du dansa, Matta? Nej, är det slita? Så då får det dräggel emellan här. Vad gör du? Sitter på mobilen. Va? Vad kul med det då? Va? Mobilia.
Åh, du vill gå och lägga dig, du är trött med min mami. Hon heter Nana. Play it, playing songs that I have never heard, I don't know.